Hey Dirk. Ja, jag är på väg hem till dig. Är det Filippa? Du låter typ lite hes. Ja, jag kanske är lite förkyld. Ja, okej, men bra. Vi syns väl snart då. Popcorn. Ja, vad gott! Nu är det dags för ett skrämselbus. Och till det behöver man bara en läskig mask. Och det här buset kommer vi göra ute bland folk. Häng med så drar vi. Och ta med dig popcornna. Såklart.